3433, det kostar 500 kronor att trycka 25 exemplar av en broschyr. Så kom ihåg det. Det kostar 500 kronor för 25 stycken. Okej? Och sedan därefter är marginalkostnaden K' är lika med 20 dividerat med roten ur x är lika med 20 dividerat med x upphöjt till en halv. Eller jag gör bara så här, så att inte dividerar. Multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Och det ska vara kronor per broschyr. Okej? Där vad kostar att trycka 2000 broschyrer? Så vi ska leta efter kostnaden. Kostnaden är det. Vi har 500 först. Adderad med. En integral av den här nu då. 20 multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Och då har vi betalat redan 500 för 25 stycken. Så vår är 25 till 2000. Så. Då har vi. Lika med. Men då har vi den här med då. Dx ska det vara också. Så har vi 500. Addera med 20. Och det blir x upphöjt till plus 1 där. Så vi har en halv nu. Det blir positivt. Dividera med en halv också där. Och det är 25 till 2000. Okej, så har vi 500. Addera med den första. 20. Multiplicera med 2000 är det. Roten ur 2000. Ah, just det. Den här. Jag glömde att berätta. Den här. 20 dividerat med en halv. Det är 40. Mm. Sätter här med 40. Multiplicera med roten ur 25. Så har vi 500. Adderar med 40. Roten ur 2000. Subtraher med 40. Roten ur 25. Nej. Det glömde jag. Adderar med ska det vara. Så har vi 2000. 88. 85 kronor är det, eller cirka 2100 kronor. Vill ni läsa den med miniräknare så skulle det se ut så här. Så har vi 500 och sen shift 4 så kommer vi där. Addera med, förlåt. Det ska vara addera med i mitten där. Så har vi, vad har vi? 20 dividerat med roten ur x där uppe, den som vi har. Och sen kommatecken, 25 kommatecken 2000. Så, det är exakt samma som vi har fått där uppe. Eller med graf, jag ska bara förbereda. Det är den som är negativ med graf är att ni måste sätta in dem i skärmen. Inte samma sak som den här då. Som vi har gjort innan 500 till exempel plus shift 4. Så har vi där. Och sen skriver ni bara där. 20 dividerat med roten ur x. Sen kommatecken, 25 kommatecken 2000. Så såg ni redan svaret där. Det är lite svårare med graf. Skriver man så, draw,
så ser ni. Om ni har inte gjort som jag har gjort så ser ni inte det. Det är jättesvårt. Så det är bra att växla mellan dessa funktioner. Så har vi F5, F6, F3. Så har vi 25 där. Och sen 2000. Och sen som ni, den som ni får där är 1588,85. Och då pratar vi bara om den här marginalkostnaden, alltså kostnaderna. Men vi har 5000 från början också, så vi adderar den. Så får vi också till 2088,85. Så, ja, det får ni se. Om ni vill verkligen se hur den ser ut, det är bra med graf. Men vill ni bara räkna så det är bättre med den där som vi har gjort innan. Varför den försvinner hela tiden. Ja, men ja.